Det är ju deras spawn här. Ja, jag följer efter din marker. Det kraschade. Yeah, vad heter du? Cash. Nej! Men vi kan... Åh jävlar! Vi kan ta innevägen så hämtar vi den. Innevägen. Helvete, vad händer? Vad händer? Spåna på det. Nej. Nu. Alltså. Nice. Spelar! Fuck! Var kommer alla ifrån? Jävlar. Bra. Nu ska jag ut där. Vad hände? Försvann? Nej! Nej! Nej, då precis. Precis, 671 dock. Ah! Men hon! Varför? Oj, där. What the fuck händer? Vad händer med din mick? Aj! Varför kan du reviva dig för? What the fuck? Jag kan inte reviva dig. De sprang precis vid mig, what the fuck? Hur fan stannar han kvar? Igen. Men... Fick 2. Det- Koxö. Är det en tärk? Tjä? Eller? Tjä? Såg ut som det. Nej, det var det inte. Broomstick haandle. Oh my god. Det är en jäveln. Felix, han som var i husen bakom. What the fuck? Jävlar vad vi What the fuck? Kasta Where? kniv på mig. Lika disabled. Fick! Men vad fan? Nej! Jag måste skämta med mig. Hur fan dog den inte? Den har 0 HP. Sticky bomb här. Yes! Där är den. Oh my god. Felix fick stank där. För oss. We will never die. Vad fan. Här kommer. De har fan inte många tickets. Vi måste hålla det här nu. Igen. Let's go. De verkar vara döda. Fucker gamer. You fucker gamer.
Nej. Eller ja. Jag ser Det var ganska roligt när man. jag är på som jag lämnar. Oh, fuck, nu kommer ju fucking... Hoppa på den här bilen. Now we take B. Ingen här. Vad händer? Launch mine! Bitch! Jävla teamwork. Det är en båt här bakom. Tänk på att vi inte kan se någonting. Tjena Batman. Det är bron. Nej, så hade inga ammo så är min fucking röv. Vad fan? Yes! Got it! Skitunge! Bil! Millennium lägger också åka. Okej. Det är inte 3 stycken som är kvar. Jag såg den kommentaren också en gång. Man bara yes. Ja, Jävlar, what the fuck? nej, jag ska precis bånga med pinne. Haha. Fan vad ni Jävlar vad. Ni. Bra. Där når inget alltså. Amsalon! Fuck, man har gjort. Men vad Förlåt. kul! Lite blå alltså. Är det så där blått? Alltså, Felix, jag tror Felix ändrar någon så här i. Så vi åker ändå inte Kom in då. Nu kommer vid han. rusningstiden. Kanske vi börjar 10. Så missar vi. Kan du inte putta ut mig? Holy fuck, you retarded! Helvete! Are you right, mate? Flyger fast är svår. Hitlers lärjungar. Jag bara chilla på den här tanken. Adam, kan du också ha flyger fast eller? Ja. Nu kommer den här, nu kommer den här. Vart då? Jag fick han! Alltså... Broomstick handel. Oh ja, haha. Son, don't do this. Put down your sword. Va? Konsol. Ja. Ah, no, no! Nej! Nej!
det där funkar. Nej. Okej. Lördag. Ståle, sa du låda idag? Ja, jag vet. Jag fixar. Åh, låda. Va? Va? Båda lever? Låda. Skojar. I'm Oh about no. to out. Nej! Va? I'm about to head out this bitch. Jo, det. Jag ska döda dig med en låda här också. Är du beredd? Låda.